Hej, Alexander från Komplett.se. Idag ska vi kika lite närmare på en av HyperX senaste lanseringar, nämligen Cloud Revolver, som är ett nytt tillskott till HyperX Cloud-familjen. Som vi kan se direkt bara på lådan så skiljer sig det här sig lite gentemot de tidiga versionerna. Då det här har en stålram istället för en lite äldre varianten heter ju. Det här är ett HyperX Cloud 2-headset. Ja. Vi tänkte i alla fall kika lite närmare på vad som finns inne i lådan och vad som hänger med det här headsetet och lite nya features och så vidare. Eventuellt kan jag till och med klämma in ett litet mikrofontest i och med att vi ändå har ett annat Cloud 2-headset liggande så här på vis som jag normalt sett använder. Ja, vi kör igång. Häng med! Så här, till att börja med så får vi se till att ta själva ytterhöljet, ska vi se om jag kan få ut det på ett smidigt sätt. Så där. Jag ställer det åt sidan så länge. Och det första vi ser, det är ett välkomstmeddelande från HyperX General Manager. Ja, det är så trevligt. Sedan så är det lite informationsblad och en quick start guide. Det kan också vara bra att ha. Och sen så kommer vi till själva headsetet och här är någonting som jag tycker verkligen kännetecknar HyperX. De är alltid väldigt väl inpackade. Ordentligt med skumgummi. Direkt kan vi ju se det att de här hörlurarna de skiljer sig lite gentemot tidigare variant. Stålramen är ju någonting som är väldigt annorlunda gentemot både Cloud 1 och Cloud 2. Kablarna, en meter lång med en 4-pols kontakt då istället för vanliga 3,5 mm. Som går i grönt och rosa istället för sådana vanliga kontakter. Men det går att göra om den här med hjälp av förlängningskabeln helt enkelt. Och här är det även en mikrofon. Ett reglage för att stänga av mikrofonen samt även volymfunktioner. Och sen då som mynnar ut i vanliga 3,5 mm kontakter. Det sista vi hittar i paketen är mikrofonen. Och det här är däremot någonting som kännetecknar HyperX. Den ser lite annorlunda ut med denna versionen. Men fortfarande samma typ att man kan välja helt enkelt om man vill ha den monterad eller inte, vilket jag tycker är väldigt trevligt ifall man bara vill använda hörlurarna som hörlurar och inte ha headsetet så att mikrofonen är i vägen. Och den här är ju helt ställbar. Så att det går då helt enkelt att få den precis som man vill ha den. Så att kortfattat, det här är det som följer med då helt enkelt i HyperX Cloud Revolver. Så vad har man då gjort annorlunda sett till tidigare HyperX Cloud 2? Till att börja med så kan vi ju, som vi ser självfallet, så är det ju designen som är den stora grejen här. Men man har även ökat på vikten med lite drygt 55 gram. Någonting som visserligen inte märks av särskilt tydligt i och med den annorlunda funktionen här uppe på huvudet. Så att vikten fördelas faktiskt bättre och hörlurarna blir inte, känns inte, upplevs inte tyngre än Cloud 2, nästan snarare tvärtom. Man har även valt att göra som så att man har bytt drivförstärkare i själva hörlurarna och i dessa används en 50 mm drivförstärkare av en nya generation gentemot då tidigare 53 mm drivförstärkare som fanns i Cloud 2. Man har även sänkt impedansen till 30 ohm från 60 ohm. Sen även är det som så att de här hörlurarna de körs ju via stereoingång och Cloud 2 drivs ju via USB med ett eget ljudkort som följer med. Och i många fall så, är det ju, så använder man ju kanske ett annat ljudkort eller en DAC eller liknande vid sidan av och då kan man ju nyttja. Då kan man verkligen få ut mer av hörlurarna än vad man får via det ljudkortet som hänger med ett Cloud 2. Vilket jag tycker är positivt. Jag själv använder ett ljudkort vid sidan av hemma så att jag tycker helt klart att det här är en bättre lösning.
Det man då har valt att spara, om man ska se det till på det sättet istället, så är det ju först och främst självklart memory foamen som är i hörlurarna. Och det här har blivit lite av HyperX signaturgrej, att hörlurarna de formar sig väldigt fint efter öronen direkt när man sätter på sig dem, och de blir väldigt behagliga att använda. Även mikrofonens sätt att man kan koppla in och koppla ut. Riktigt simpelt, och även då vinkla mikrofonen precis som man vill är ju någonting som man har fortsatt med helt enkelt. Och även den här mikrofonen har precis som Cloud 2-varianten noise cancelling. Ja, jag tycker vi går på och kör ett mikrofontest på den här. Jag hade jättegärna velat visa upp själva hörluren med, alltså sett till ljudkvalitet, men det blir tyvärr lite svårt via video. Men mikrofonen tar vi i alla fall och testar, så får vi se om det är någon skillnad på nya Revolver och tidigare Clap 2. Och precis som utlovat skulle vi köra ett mikrofontest, så att vi börjar i alla fall med HyperX Cloud 2 då, helt enkelt, som är inkopplat via standardenheten. Så kan vi lite smidigt försöka gå över till nya Cloud Revolver, så borde vi höra en liten skillnad i alla fall. Och jag har själv lyssnat lite på det, och jag tycker ändå att ljudet i de nya känns på något sätt lite renare än vad de gjorde i de tidigare versionerna utav HyperX Cloud headseten. Låt oss gärna veta vad ni tyckte om videon. Lämna en kommentar ner i kommentarsfältet. Ge oss gärna tummen upp ifall ni tyckte det ni såg var bra. Och glöm inte heller att subscriba till vår YouTube-kanal. Följ oss gärna på våra sociala medier såsom Instagram och Facebook och liknande. Så ser ni när vi lägger upp videos i framtiden. Ja, det var allt för idag. Ha en riktigt trevlig dag nu. Tack, hej!